Du kan inte sätta dig och kissa i sängen. Du måste gå på toaletten. Så jag duktig tjej. Hej på er, det är jag som är Emsle och välkomna till min kanal. Nu blir det lite annorlunda intro för jag spelar in det här i efterhand. För jag valde att förra avsnittet dela det i två delar för det blev ganska långt. Och för jag vill prova på att göra lite kortare avsnitt på den här serien och se vad ni mest tycker om att kolla på. Så kommentera om du vill ha långa avsnitt eller korta. Okej, då var ännu en dag gjord här på Fionas Legacy. Vi går och lägger oss och sover och hoppas att blixten inte träffar oss. Men, och hjälp, det kan komma en åska i oss. Det skulle ju vara så typiskt om... Nej, ja, är du kiss? Förlåt Fiona. Men du kan inte sätta dig och kissa i sängen, du måste gå på toaletten. Så jag duktig tjej. Alltså jag hoppas nu att inte blixten kommer slå ner i... Men gå och lägg dig och sov! Så. Hoppas inte blixten kommer slå ner i oss. Jo men det här, alltså hon kommer bli befordrad idag och vi kanske kommer ha råd... Åh jäklar, nu börjar det spöregna. Förhoppnings... Nej! Nej! Vart springer du och gömmer dig? Ah, du kollar på... Oj. Hej Fiona, är du glad? Tycker du om att det regnar även fast inte... Hallå, jag försöker filma på dig. Tycker du om att det regnar även fast du inte har ett tak över huvudet? Ja, hon tycker om det. men ja. Jobb om två... Ja, hon får väl ställa sig och må... Åh, hjälp! Ställa sig och göra en målning i regnet. Det kanske blir något speciellt coolt då. Okej, nu får vi inte göra att hon... kommer för sent till jobbet idag. För det skulle ju vara typiskt. Nu när vi vill att hon ska... Shit, shit, åk till jobbet. För när vi säljer den här först. Sälj så att inte... Se, 259. Så, oh, så stick till jobbet. Det är Oscar. Oh my god, vad mycket det är Oscar. Hej, hallå Fiona. Fiona? Hallå Fiona. Vi vill gärna att du går med i paragonerna. Vad säger du? Vad är ens paragonerna? Nej tack. Och nej, en till sak har gått i sönder. Fiona är befordrad till konstboksgranskare. Hon tjänar nu 2 kronor mer i timmen. Vilket blir totalt 23. Oj, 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 oj. Nu tror jag att vi ska belöna Fiona med ett litet, litet hus. Oh my god. Ja. Ska se här nu hur. Vi får väl ta och slänga den här och slänga den. Jag ska kolla här nu. Okej, vi tar ner väggarna så att. Nej, men så. Ja, vi gör väl något snabbt och enkelt. Just det, hon måste... Nej, den kan inte stå där. Hon får väl sitta på tån där. Så. Och vi måste få plats med ett kylskåp också. Någonstans i röran. Kan hon göra... Nej men gud, vad ska jag få plats med den här? Ja, den får väl vara ute i regn. Nej, tänk om den går sönder. Vänta. Vi gör så här. Vi duschar där. Och så kan hon ha den så. Den så. Och nej. Jag ser att här har det kommit ner någon svart krumselur och gagat. Sällsynt! Oj, oj, oj. Nej, va? Nej, det där har vi inte råd. Vi lägger in den här i vår lilla väska. Heter det, tror jag. Och lilla... Men
Vi kan inte ha huset här borta. Vi lägger det där. Så. Och postlådan lägger vi där. Så. Okej, nu ska vi se om hon kan göra allting här. Kissa. Hon är hungrig. Du tar. Nu var det icke barnvänligt här igen. Där, nu har Fiona fått sig ett litet hus här. Litet men naggande god, som man brukar säga. Det var ju en precis så jag fick plats med alla möbler. Och jag hade inte råd med mer, så ja, det här får duga. Än så länge, hon får jobba några dagar till och tjäna lite mer pengar, så kanske hon kan få ett separat badrum, ha lite mer kök så hon kan laga varm mat och inte bara äta fil och mackor. Men ja, Fiona här ska stå och måla lite i mörkret, för jag kom på att jag inte köpte någon lampa till henne. Men hon verkar trivas ändå. Det får vara allt för dagens avsnitt. Jag hoppas du tyckte om det. Glöm inte bort att kommentera vad du tyckte om avsnittets längd. Och glöm inte bort att prenumerera om du tycker om det jag håller på med. Och gillar den här videon, så ha en superbra dag. Och vi ses i nästa video. Hejdå!